Sista Abbeboy. Ja, vi börjar. Ja, det verkar så. För 150 kronor så kan jag ta tre på rad. Ja, men det ska vi se. Ja, de har ju gått ut hit. Kör vi då. Ja, men. Oj då. Övertra. Nu vill jag att chatten är med och klippar när jag får ner dem så att det finns bevis. Jalla! Jalla! Jag ber om ursäkt. Det är lugnt. Det är för lite pengar i chatten. Tungt här då. Jävlar vad jag flan! Ja. Hörs vi inte, Tavi? Böj mig så. Baksidan lår får vila lite. Ni får berätta om vi hörs eller inte, men det borde vi göra. Jo då, vi hörs. Ja. Jag hörde gubbstånken från Abbe. Ska jag börja? Shit! Han är läggad, här är läggad. Man down. Det syns över hela gräsmattan. Hur ska det här gå till? Du klonkar mig här. Vad gör du? Han är den man som vinglar så mycket som han ber. Fan vad dåliga det är. Akta smalbenarna. Aj. Kasta smalbenarna. Kom här, lägg dig. Kasta av dig skenben. Kan du dra ett potshot på honom? Akta mig på. Blod. Åh! Nej, vad bra jag är. Det är ju sån corona, eller hur? Vi som har varit så långt kvar. Du har ju varit. Lägg av. Han plan. Nej! Heinz! Jag ska bli gruvman, jag. Svaj! Oj, vad är det på? Han är för lätt. Jag vill dra i borren bara. Jag går och hämtar en hela björkbe istället. En halv pärl kanske. Oh! Abbe! Öppna ögonen här. Hur tänkte du där då? Men då är det där. Jag hit! Jag hit! Alldeles för stark för den här sporten. Ja. Det är bara dammar när jag passar in honom. Oj då. Touch. My tralla. Felix Osnöre. Ja, och ursäkta, vänta, så flyttar han då igen. Det funkar inte. Oj! Nej, jag blockar. Ja. Vi kör lite amerikansk fotboll sen då. Ja. Men vad är det som sker? Hey! Vad har du aimbot eller? Vad är det som händer? Han har fått ner tre stycken. Vadå? Ja. Ja, men... Ändå hade han bara två. Man fick ner tre. Är det den hållet? Jag tror att han döbar för chatten för det. Okej. Okay. Han lutar mot... Och så vänder det mot kameran. Han är kunnig. Han har kört deathmatch innan det är fan då. Ja, det måste han ha gjort så. Aim, understräck bots. Öj. Va? Vi är inga bots. Utanför? Ja. Vi är människor. Jag är människor. Vi är människor, vi och... Vi är de här. Jag säger Fritz, det ser för jävla roligt när ni står och svingar med pinnarna långt. Vi står i laddan. Alltså, det här är helt vansinnigt. Det är jag så överallt. Jag skriker från Lule. Det är jävla fin lastbil. Nej, Däben är jättegammal. Har du något nytt eller? Vi kanske ska ta fram hockeyklubborna och skjuta på motståndarna. Visa chatten någonting nytt. Ja! Du och ditt jävla beteende. Jag är så trött på dig. Du ska träffa här. Du, hur ser det ut med tofflan? Är det innan? Ja, det ser bra ut. Blod. Nej, vi ska motstå. Okej, sluta skratta. Lägg av! Jag kan inte spela det här hållet på. Nej, det här är fint. Du ska skjuta där. Kör nu, kör nu. Eller vifta bort JAS. Ja, jävlar vad JAS är här. Oj! Nej! Hur ska kunna kasta den låten sådär? Jag vet inte. Han låter ju fan som en röv. Det är inte omöjligt. Kasta
gå hem. Nej, jag vill inte nå mer. Nej, det är helt omöjligt. Det är fan vad dåligt. Akta nu, han blir bra. Smoke criminals. Jag ska hoppa genom smoken så ska få se. Nej! Snyggt! Så jävla enkelt. Ja, gitt! Oh, den är riggad! Kasta på den där, på samma. Nej. Abbe. Vad är det här? Är det Abbe? Den här? Du ska kasta på den. Vaxen, Abbe. Bäcknar Abbe. Bäcknar Abbe. Bäcknar Abbe, vad sa ni? Han var så tjatt med mig. Hela byn kan inte sova nu. Jag är så förbannat bajsnödig. Har ni någonsin sett en bättre... Vänta upp den där så vi kan... Har ni någonsin sett bättre content på Twitch än det här? Nej, det jag tror... Har Kubb någonsin streamats på Twitch? Löffe sa sämst Abbe. Vi behöver ju en egen kategori. Men nu är det jag som griper igen. Ring in ryssarna, nu är det färdigt. Nej, hallå! Hallå! Ja. Nej, det var laglig. Han har ju toggat. Nej, men det var väl inte laglig. Ge tillbaka pinnen, det var en misunderstanding. Nej. Det är replay på rundan. Nej! Chatten rosa. Ja, vi vaskar den. Nej, vi vaskar den. Nej, vaskar den. Nej. Nej, ingen fusk inte. Det här måste vara sträckningen. Ja. Det blir vackbarn. Ja. Ja, hade den där ljusen, det blir vi vackbarn. Ja, jalla! Hej, sluta! Hej, nice. Det var så jävla bra att du kina. Fuskar man får man ju käft med. Fan att den inte gildes. Efter jag. Jag får inte hoppa stream. Nej, OnlyFans. Täcka ex OnlyFans. Små teamet skjuter ner oss allihop. Knäböj lag PP. Pekka Perra. Ja, just det. Ja, det Perra kommer. Ska knäböja. Nej, det är bort. Åh, sen upp med händerna för att få bra form. Åh, ett. Åh, en sista. Okej. Åh, tre. Så, ja. Ja, bara en kvar, grabbar. Ja. Vi kommer att få stryk, Becka. Igen. Nej. Jag plocka tre nu. Va? Jag skulle säga nej. Av någon där. Det är bra. Man vill inte åka med. Vi hittar mot kungen. Pekka. Hur många stjärnor har du? Ja, många stjärnor. Tupp! Chatten, ta upp scoreboarden, sen kolla hur många stjärnor Pekka har. Han har inte en enda. Skrikande. Hör du skrikhat, hur går det? Får jag kasta honom där bak nu? Nej. Ska ni bara grina honom? Du ska skjuta på, du ska kasta på kungen. Den där är ju för dig, va? Per, har du träffat på mig? Felix, ser du en till? Du är så jävla bra, eller? Nej, jag tror vi ska gå ut i skogen imorgon och dricka. Vad sa han? Ja, vad sa han? Vad sa han? Jag hörde inte heller. Kolla halvtid. 0-0. Nej. Jag är omkast. Ja, då, vänta. Jag gitt! Mörda mig, det blir fan straffläggning. Ja. Så. Och så välter in den bara som kungen. Vänta. Fan. Kolla! Oj, jävlar! Krack! Ingen har kunnat uppskatta Anders som panda gjorde. Ooh, krack! Jag hörde en gång i orten förut. Snyggt där, Aubriel. Vad ska jag göra nu då? Mitt i svingen. Nu ska vi ta ner sista. Ska jag göra det? Nej, men hallå, du har ju det där. Ja. Ja. Du måste ta ner sista pinnen. Du måste köpa dem nu, Aubriel. Det är bara om jag har mitt en. Mitt i streamen. Det är väl kungen det handlar om? Det är bara om jag har en kvar så får jag inte kasta ner. Du får kasta ner den. Du får inte kasta kungen och bara en. Så det är lugnt. Så man får kasta ner den där? Ja. Jas. Grip. Jas. Jas. Höll på att bli. Hur är det här, Karlsson?
JAS 240. Samma kanske. Bakhjulsdriven. Ja, du vet det här. Kolla nu Perra. Knäböj. Ja, så är det för JAS. Ass to the grass. Ja, 240. Håll min björn. Håll min björn. Hur kan man så då? Måste svanka så fan. Hör du säger det då? Hör du dig summa och prata. Vi ska kunna sitta där tempen och släppa backen innan, va? Det är helt omöjligt. En taggad abbe är liss. Lika bra när jag stänger ner streamen. För att inte riskera en band. Men du bror ring, hur går det? Har du smak i ögat? Men det är jag som jag ser någon smak. Ja. Wallhack. Bullis. Jag ringer bullis. Kom igen. Babbabbe. Ja, ja. Det är som tosse. Med tändre, med tändre. Hej alla. Passar. Med blod. Aj fan. Well. Ja, jag ska driva med det. Tömma två liter här. Dra trickshot bara. Trickshots, yes. 360, långt. Nej, jag kan inte. Valla en ballad och tack. Oj. Oj. Så här är det. Det där ska vi klippa. Nu tar vi det här. Den välte. Han pushar. Ni är alla bra av det. Den där var ju är speakers. Två speakers. Kubbo och friends. Det borde finnas ett kubbspel på Steam. Ja, det hade varit kul. Knubbiga friends är kul. Kanske inte fixa. Tjäna pengar. Nu hade en annan varit med. Ja. Nej, nu måste vi avsluta det här. Nu har jag sagt. Inte vad den som är den. Vad kul det är inne. Att ta bort. Så här. Oh. Ja, vi försöker. Aj, jalla. Ja, ja. Och sen tar den där. Och sen går vi hem. Nej. Det är bara dammar. Det är fast så hårt. Har vi inte vunnit där? Nej. Okej. Och så vaskar. Ja. Utanför banan. Ah, ja. Nej, men det är ju rigga. Sista fler. Det vill jag veta. Så oj! Jävla snyggt! Vänta, vill du ta en paus? Nej! Hamburgare! Woh! Hamburgare! Kör nu! Oj va! Hur skyndar du? Nej fan! Alla. Kan vi göra slut på det här? Vad var det där? Va? Ja, vad höra. Hur då? Ja, men jag vill kasta före. Förbannad! Man får leta efter sämre kubbspelare än mig. Får man köra med puck och klubba eller? Du är som spänn. Och sen kan vi rygga upp där inne. Ja, vadå? Det är 1000 kronor inte. Jag älskar vad han säljer. Han säljer min stream hårt alltså. Men vad är det? Du säljer inte, jag han säljer. Han både säljer och donerar. Det är frågan om att han ska beckna väskan nu. Nu måste vi få slut på det hela. Man ska kasta före eller? Ja, men ja, sen är det inte. Sätt han då. Ja, jag gör det nu. Sluta tjata. Bra! Nu har vi 5 försök på kungen. Vad sa jag åt dig? Ska du vatta kungen då? Du får en stor ära. Vi har 4 försök. Lägg märke till det här nu, chatten. Gäller bara. Jävlar vad det hänger. The pressure. Har du sett det så stort? Ja. Yes. Bra då. Ja. Kan vi få lite GG i chatten? GG. Så jävla skämmigt.